Jag hade inte filmat. Nu lät först filma. Lina har inga ben. Den bara fötter. Här ser man en fot. Och så ett litet kort ben bara så att de sitter fast på kroppen på henne. Sen har hon inga ben. Hon bara skrattar. Lina går in med sin jacka för hon fryser. Här ser ni hennes lilla fot. Här är mina roliga kompisar. Det här är allt vi gör i skolan. Hon tog fram sin lilla mobil. Hon var så stolt över.